Det sägs han var ett gudabarn, men på grund av att ingen sagt honom sen år 33 vill du bjuda er på bal ikväll. Att detta stod att läsa i ett brev. Jag blev hämtad i en Cadillac av en chaufför klädd i kors, och han vände sig mot mig och log. Han sa mitt namn är bara vårt. Ja, då känner jag en bror till er, och han är från Galileen. Han har bjudit mig på bal ikväll. Så hur kan man ha så fel, så fel? Den man som bjudit er på bal, har ni hört om en aldrig sett? Och han kallas för så många namn, men bara ett rätt. Så välkommen med ett flin. 2000 år är mycket tid, men nu kaos och disciplin. Här i graven här ska supas tungt i varje människa ont. Häxorna de dansar runt och sjunger alla med en och samma mån. Förrädare, förena nu. Jag dansar i svårt. Förrädare, förökar ni. Vi tillber allt som kallas lust. Heal, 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 heal